Hanna, vi åker bil. Vad gör du? Varför gör du så? Jag känner för närhet. Nej, men jag filmar. Vadå filma? Vad du filmar? Jag filmar mustasch. Knappa mustasch. Klappa mustasch. Klappa den lilla kisen. Åh, lilla kisen. Lilla kisen, den svarta kisen. Och typ de floret på mustaschen. Och en liten stug mustaschen. Vad fin den blir, den är som hårgelé. Ja. Det är Urban på min mustaschen. Jag är Jose, min mustaschen på Jose. Jag är El Maco, var du tänker på. Okay.